Vänner och bekanta, välkommen till vad som inte riktigt är Top Gun, men vad som kan mycket väl vara kungen över Gotland eller motsvarande. Ett av norska flygvapnets FME befinner sig i området och det är vår plikt att med vårt tyngre flygplan med starkare motor nedkämpa detta plan. Vi slår över till luftförsvarsmedel och fienden befinner sig väldigt, väldigt nära. Vi drar på motor och sticker uppåt. Fienden har överraskat oss genom att avlossa en robot. Han har bara två, men han har också en automatvapen. Således är det vårt jobb att använda Viggens förmåga till bättre stigande mot honom. Frågan är bara om vi ska följa honom och stiga så högt. Han fäller faktor. Fienden fäller faktor. Vi har fyra robots. Till vårt förfogande. Men jag är inte övertygad om att jag vill förfölja honom fullt så aggressivt. Jag tror att jag hellre väntar tills jag kan få en fight med mina villkor. Även för att det vore kul att köra Great Balls of Fire och helt enkelt bara lägga mig bakom honom. Vi har kraft, han har manöverförmåga. Vi har också ett något tyngre flygplan, så trots den lätta lasten. Vi närmar oss. Fan, den där roboten kommer nog inte träffa. Han stiger för brant. Vi tar en robot till, se om den träffar. Han lär vara mycket långsammare just nu. Han fäller facklor. Träff i mål! Great Balls of Fire! Han störtar. Det är en bekräftad nedskjutning. Verkar som manöverförmåga inte hjälper mot en stark motor och två stycken robotar. Bra jobbat!